Oui, râle pas, il veut l'air, il veut la semaine. Non. On va faire trop là, on a son meilleur, on a eu le temps, on a eu pour le faire. On s'y réveille. Ça y est. C'est là, c'est le truc. C'est le meilleur site. On a eu pour le faire, pour le faire. Och den tavlan som jag visade igår, den målade jag när jag gick på bild på Brattenberg. Ja, ser ut. Så vad tycker ni? Ser halloweenaktigt ut. Ja, så här ser det ut. Ja. Hoppas ni om denna tavla. Och hoppas ni tycker gillar den här videon. Och kul att många av er gillar min YouTube-kanal. Det är jag jätteglad för. Tack för att ni gillar kanalen. Ja, så ni får ha det så riktigt bra. Hej då allihopa.